Hej igen, jag blev lite, vad ska man kalla det, lite misslyckat. Vi kör klipp. Ska vi se. Den här jäveln blir stål, man ska jäklas med oss. Jag får ta stenen igen då. Skitgrejer. Ja, jag filmar med en iPad. Och det är ju inte direkt det bästa att filma med när man ska filma. Så ser jag så här. Så jag skjuter ner dig där. Får se. Man tänker. Nej, man tänker inte stå still ner. Ja, fan, jag lyckas ju nyss. Skitgrejer. Vad fan. Jag får göra så här istället. Ställer då. Se om man kan se. Ja, man ser ju. Man säger jag ska hota på det borta. Oj fan. Ja, då ska vi se här då. Här har vi ju snipen då. Pipan. Ställer den så inte i vägen. Och ladda. Eller så ladda har jag gjort, ja. Jag flyttar lite framåt som ni ser. Och så här har vi spärren. Så. Och se här då. Kör vi tredje skottet här då. Så. Säkrar vi snipern. Ställer den åt sidan så länge. Och så tar vi M15 och 1. Ja, jag laddar. Ska vi se. Första skottet. Inte direkt lyckat skott, men det går. Så, det var andra skotten. Nu kör vi tredje. Oj, sånt. Råkar jag putta till kameran. Nej, ge fan. Gör vi så då. Nu ser du vapnen och när jag håller i. Kör vi tredje här. Så. Och så är det ju pistolen. Den här då. Vi ska skjuta med. Jag hann inte jag riktigt med att se hur många skott jag sköt med pistolen. Jag har ju 3 airsoftvapen. Nu ska vi flytta på oss. Ja, det ligger lite kul i det här och där. Så ska vi göra så där. Om det syns någonting.
Nej, det syns inte. Nej, det syns inte så bra där borta. Jag vet inte. Jag kör ändå. Då är det ju att jag ska skjuta här bortifrån och ni ser mig här, tror jag. Ska jag skjuta med de här 3 vapnen. Se om ni ser någonting när kulan studsar. Jag har säkert inga kulor kvar. Så då. Det var 1. Och 2. Det var 3. Och det var P226. Nu kör jag med M1501. Det var M15. Nu kommer jag köra med snipern, som du säkert hörde när jag laddade.